Hem ljuva hem, borta bra men hemma bäst. Mitt hem är min borg. Såna här hemma hos reportage, de ska inge föreställningen att man kommer lite närmare sanningen. Att det blir lite intimare. Och nu har det till och med kommit ut böcker som handlar om det där. Det här är en. Anja Notini, konstnärens rum. Där kan man se hur svenska konstnärer har det på sin arbetsplats och i sina bostäder. Och ibland sammanfaller ateljéer och bostäder. Som hos Sigvard Olsson till exempel. Fast han säger att hans ateljé, den egentliga ateljén, den har han i huvudet. Det är mera lust än möda i de här bilderna. Mera söndag än vardag faktiskt. Här har vi Maj Arnell. Och henne ska vi träffa i det här programmet. Det är hon som bor här i det här blåa huset. På Tjörn. Men innan vi beger oss till Tjörn så ska vi besöka Galleri Holm i Malmö. Där är en utställning med verk av Maj Arnell. Och det här är Alf Holm själv, och han får något alldeles särskilt i blicken när han tittar på Maj Arnells bilder. Det är en härlig favör att kunna ta i mästerverk och hänga upp dem. Och vara ensam med dem. Gärna öppna en flaska vin när jag går och hänger. Det känns det riktigt bra. Porträttlikheten är en inre likhet som hon kan få fram. Ungefär som när hon målar en blomma. Hon målar ju doften av blomman istället för blomman. Så de luktar gott, hennes bild. För hon gör ju varje minsta detalj till smycke. Jag tror hon skulle kunna lägga upp vad som helst och det blir lika stiligt. Vissa målningar skulle man kunna käka upp nästan. Det här tycker jag är det här är ju en fin och ganska vild naturfoto. Det här vi ser utanför fönstret. Ja, det är orört på något sätt. Och man kan tänka sig att den här viken har sett sådan ut i hundratals tusen år ungefär. För vi ser inga hus. Jo, vi ser hus på andra sidan. Men man kan ändå spinna. När man går upp i bergen här så känner man att det är en sorts urtid. De här stora klipporna är som elefanter som har lagt sig ner, tycker jag. Och ligger där bara. Om man säger att du ger ögat näring, kan man säga att det är... Mm. Är det landskapets former eller färger? Eller vad är det för någonting som du tar in? Är du medveten om det? Liksom? Nej, inte riktigt så naturalistiskt. Kanske är mer att du känner det behagligt att titta på det du gör, så som du säger. Att jag mår bra av... naturen här. Det blir väldigt skillnad på min stadsutsikt som är en stum, hemskt tråkig vägg som jag har på andra sidan gatan. Och där du är på hela vinterhalvåret? Ja, och den får jag kämpa med. Jag fick göra den väldigt vacker i början för att den var så otroligt ful. Så jag fick försöka se skönhet i det verkligt fula. Om man tittar på den här som hänger på vägen. Är den färdig eller? Nej, det är aldrig något som jag kan säga färdigt. Det är på gång. Alla mina målningar. Jag lämnar dem och kanske att jag tar upp dem igen. Ja, det är. Och det är väl så måleri är. Man
ska aldrig bli riktigt färdig med någonting. Är det så att det kan hänga flera år alltså? Det kan det. Ja, för de målningar som har 4-5 år på sig emellan. Menar du det? Ja, det har jag faktiskt. Och det, då ser man att man kanske har fått nya erfarenheter eller nya tankar. Och då kan man sätta dit en hel del som inte fanns där för 5 år sedan. Men ändå så går det så snabbt, säger du ibland, när du får ett synintryck så går det väldigt snabbt, du måste arbeta väldigt snabbt. Ja, men jo, det måste jag först, alltså första nedkasten är snabba. Ja. Men sedan jobbar jag vidare, du vet, och lägger dit och tar ifrån. Och det är inte alls säkert att det första snabba färganslaget finns kvar. Det är en komposition egentligen med hus bara. Och det är inte några, det här kan man inte säga att det är den gården eller den, utan det är en komposition därför att hus roar mig och de är bra att sätta in som föremål. Liksom ett stileben med koppar och du vet, så har jag hus här i landskapet istället för att jag har koppar på ett bord. Man säger den här oerhört ska vi säga, sinnliga miljön som det är här i rummet med ljuset som faller in över torkade växter och färgerna och havet och hällarna utanför, att det måste över i ett intellektuellt man måste över en intellektuell avdelning innan det blir konst. Fungerar det så? Alltså idé och form och färg. Är det så? Jo, det den går ju igenom, jag får ju ett uppslag av något jag ser, så går det igenom mig och till duken. Så det stämmer. Betyder det också då att du ska skära av det du ser med ögonen och gå in i? Ja, när jag har lämnat, när jag har fått impulsen, så, eller om jag nu får det här eller kanske av någonting överhuvudtaget någon annanstans, så samlar jag den impulsen och försöker göra. Ibland kan jag börja bara med några streck eller en färgklick. Det där har du en som är liksom också är det, kan nog kanske hänga. Jo, den, det föremål som jag hittar här, du kan hitta de här bland alla grejer som är runt på bordet här, och då vill jag lägga upp dem på duken liksom regelbundet eller oregelbundet, så att det blir en rytm i bilden. Det får inte trilla ner, det får inte sitta ihop, utan det måste hålla en balans. Balansen i bilden är väldigt viktig för mig. Vet du alltid när du har gjort något bra och när du har gjort något dåligt? Är det någonting som du omedelbart kan säga? Ibland kan jag faktiskt säga, om jag har arbetat väldigt länge intensivt, så kan jag få en gratis sak, kallar jag det för. Därför då är jag så inne i måleriet att jag kan göra en målning på kanske en kvart. Och då, den är ofta bra, därför att den är, då har den fått och hela tiden har det arbetat in i någonting som jag kan ge uttryck hastigt då för. Och då kan det bli en bra bild alltså. När jag målat människor också, så är det bäst när de har gått, för att jag har dem på näthinnan. Och då slipper jag ifrån själva människan framför mig, och då kan jag göra ett bättre porträtt av den än om jag har den sittande. Den stör mig direkt. Jag känner en viss störning så länge människan är kvar. Men efteråt kan jag göra det bättre och friare alltså.
Alltså sanningen uppstår faktiskt i tomrummet efter människans fysiska ja. Närvaro. Jo, så när du ser de två figurerna där. Ja, just det. Så står de framför har jag, ja, de har jag tecknat, men de har jag ju gjort i efteråt. Jag har ett visuellt minne som är så pass bra utvecklat att jag vet hur form och färg ser ut på dem. Jag målar. Det är väl så med måleriet hela tiden att det är nya försök man gör på varje duk som leder till kanske nästa försök blir bättre. Och det är det som man har en framtid hela tiden därför att man tänker hela tiden kanske nästa sak blir lite bättre än den här. På det viset tar det ju aldrig slut, man har alltid en framtid. Ung konst från västkusten av Maj Arnell 86. Jo, det är sant. Västkustkoloristerna kallades den här.